Vi glömmer lite bort att gå in och ta lite god paj och sallad och dricka. För 40 kronor får ni en hel mat. De har även marmeladmjölk med grädde på. Och de har kaffe och te och jättegoda smörgåsar. Och även lite godis där inne. Så passa på att handla där inne på vår kiosk. Ja.